Så här såg det ut utanför NKs julskyltning under söndagen. Detta bara dagar efter att regeringen hållit en presskonferens om just trängsel vid julhandeln. Mitt budskap här, det är enkelt. Går det inte att handla utan att undvika trängsel, ja då ska du inte heller handla. Vi längtar alla efter jul. Vi längtar efter högtider och vi längtar efter ljuspunkter i den här ganska mörka tiden. Och jag är tämligen säker på att jul kommer vi ha i år också. Och det kommer också bli julklappar. Men i år får kanske den stora shoppingrundan ställas in.